Kul att ses och prata till er alla som sitter bakom er egen dataskärm eller iPad. Det är ju lite speciellt fortfarande. Även om restriktionerna har släppt så kommer man ju fortfarande att utnyttja de positiva delarna med pandemin. Och det är ju att vi har lärt oss att vara lite mer digitala och kolla föredrag via internet och till exempel Zoom då. Arkiv Digital och nyckeln som är vår logga, den symboliserar vår verksamhet. Att vi vill vara er nyckel till den historiska kunskapen. I Arkiv Digital så ska ni hitta mycket av det som ni behöver som släktforskare. Det kan vara kyrkoböcker, det kan också vara andra typer av handlingar. Samtidigt som det finns register som gör det lättare och lättare att hitta in i materialet. Som Anne-Louise sa så blir det efter föredraget en liten frågestund. Ni kan om ni vill skriva frågor i chatten under föredraget och vi tar dem i ordning efter föredraget. Frågorna ska handla om dagens ämne och tänk på att hålla dem lite allmänna. Vi har ingen möjlighet att hjälpa till att leta efter en specifik person utan det får ni göra själv. Övriga frågor om Arkiv Digital, hur man använder programmet så hänvisar vi till vår kundtjänst eller till kommande föredrag. Och enklaste sättet att komma i kontakt med kundtjänst är att skicka ett mejl till kundtjänst@arkivdigital.se. Arkiv Digital det är en abonnemangstjänst. Abonnemangslängder och priser hittar man enklast på hemsidan arkivdigital.se. Det finns bara en enda abonnemangsform där allt material i Arkiv Digital ingår. Och allting som vi lägger till under abonnemangstiden fylls på automatiskt utan någon extra kostnad. Vi har också skrivit en lärobok i släktforskning, som heter Släktforskning på riktigt, skriven av Håkan Skogsjö. Och det är en grundbok i hur man släktforskar och i boken så används Arkiv Digital som exempel på hur man letar till exempel i kyrkböcker, men även i andra handlingar. Boken tillsammans med ett 3 månaders abonnemang ingår i vårt nybörjarpaket som man kan beställa via hemsidan. Finns också numera översatt till engelska och den svenska upplagan är utökad från 188 till 212 sidor. Så är man jättenyfiken på vad som är nytt så kan man köpa den nya versionen också. Arkiv Digital består idag av 3 delar. Dels en arkivsökning, knappen som man hittar längst upp till vänster, där man hittar bilder på handlingar. Idag är det mer än 90 miljoner bilder som man når via den här knappen. Nästa knapp uppe till vänster heter registersökning. Och den använder man för att kunna söka, för att hitta in snabbare i materialet. Till exempel i kyrkböcker, men även domböcker, mantalslängder och generalmönsterrullar. Idag har vi mer än 250 miljarder registerposter och sökingångar till bilder. Och den tredje delen är ett släktträd där man dokumenterar och lagrar allt det man hittar i sin släktforskning. Och genom de unika kopplingarna mellan släktträdet och bilderna och registerna i Arkiv Digital så kan man enkelt och snabbt bygga ett släktträd. Idag vi pratar om kyrkoarkiven och egentligen en liten fördjupning av kyrkoarkivet. Vi är alla vana vid de här vanliga kyrkoböckerna som hushållslängd och födda vida döda. Men i kyrkoarkiven så finns det mycket annat material som man kan ha glädje av som släktforskare. När man släktforskar så är det i princip som att göra en resa. Man reser till 16, 17, 1800-talet och man träffar personer som man aldrig har mött. Men som är egentligen själva förutsättningen för min egen existens. Och resan vi gör det är ju till mina egna förfäder och släktingar. Men för att göra den här resan så måste man ha lite verktyg. Till exempel man måste ha tillgång till arkivhandlingar. Man måste också skaffa sig en kunskap om hur arkivhandlingarna är uppbyggda, hur de fungerar. Vilka kopplingar som finns mellan handlingarna och så vidare. Men framförallt. Och egentligen det viktigaste, det är din egen nyfikenhet efter uppgifter samt hur och var du hittar de här uppgifterna. Så resan vi gör som släktforskare, den är jättespännande. Men det kräver
att du är lite nyfiken och försöker hitta material. Kanske i de vanliga källorna, men också i andra typer av handlingar. Kyrkböckerna i Arkiv Digital, det är ju det grunden när man släktforskar. Kyrkböckerna är folkbokföringen förr i tiden, där prästerna skrev upp alla som bodde i församlingen. När de föddes, när de dog, när de gifte sig, när de flyttade. Det är de vi måste ha för att ha grunden. Men sen för att hitta mer så kan man hitta det i andra typer av handlingar. Allting med kyrkböckerna kommer från kyrkolagen och ordningen 1686. Man skriver där i ett kapitel, kapitel 24. När biskopen ankommer till prost- eller prästgården ska prosten själv först göra sig redo och sitt ämbetes förrättande. Sen så ska han visa upp ett antal handlingar för biskopen. Man säger att han ska visa upp handlingar om brudfolk med deras och föräldrarnas namn samt underrättelse vad de är och komna och vad vittnesbörd de har haft. Han ska visa upp handlingar om barnen, såväl äkta som oäkta, deras föräldrar och fadrars namn, födelse- och döpelsedag och orten där de är födda. Handlingar om de avlidna som i kyrkan eller på kyrkogården är begravda, med en kort underrättelse om deras lägerställe, stånd, villkor, leverne och ålder. Och sen så ska han även visa handlingar av de som flyttar in och ut ur församlingen. Och den sista handlingen man specificerar, det är det man kallar skrifteboken. Och det är det som är föregångaren, kan vi kalla det, till husförslängden. Där man by för by, gård för gård, går igenom och antecknar vilken kunskap de har i kristendom och katekesmiläran. 2671 eller 2671. Ni kan ju fundera lite på vad den siffran är och vad den innebär. Klockan som snurrar kanske är en indikation på vad det handlar. Men ha 2671 i minnet ett tag till så kommer jag snart berätta vad det handlar om. En av de allra viktigaste sakerna man måste tänka på som släktforskare, det är att allt är inte digitaliserat än. Och egentligen är det en ganska liten del som är digitalt. Det kommer att dröja många, många år innan allt är klart, om vi någonsin kommer dit. I Arkiv Digital idag finns det drygt 90 miljoner bilder digitala. Man brukar räkna med att en hyllmeter med arkivhandlingar är ungefär 5000 bilder. Och de utsvarar 90 miljoner bilder, 18 hyllkilometer. Bok efter bok efter bok i en bokhylla som är 18 kilometer lång. Det känns ganska mycket. Arkiv Digital har fotograferat handlingar i drygt 15 år. Men sätter vi det i relation till vad som finns på Riksarkivets hyllor så finns där ungefär 80 hyllmil med handlingar. Det motsvarar då att 90 miljoner bilder eller 18 hyllkilometer är strax över 2%. Och fortsätter vi räkna i motsvarande takt som vi har jobbat hittills så kommer vi år 2671 att ha fotograferat klart alla de här 80 hyllmeter som finns på Riksarkivets hyllor. Det kommer ju tyvärr inte någon av oss att få uppleva. Och dessutom så kommer det ha kommit in mycket nytt material under de här 400-500 åren som vi har kvar att göra och jobba på. Och sen finns det ju hur mycket material till på andra arkiv, till exempel kommunarkiv, landstingsarkiv och andra saker. Riksarkivet skriver i sin egen årsredovisning från 2021 att de har 70,1 miljoner bilder digitalt tillgängliga för allmänhet. Totalt har Riksarkivet digitaliserat 215 miljoner bilder. Alltså de har digitaliserat
jättemycket mer än vad som är fritt tillgängligt för allmänhet. Till exempel, allt det moderna kyrkoboksmaterialet är ju digitaliserat, men där är ju en 70-års sekretessgräns innan man kan släppa det till allmänhet. Så 70 miljoner bilder är digitalt tillgängliga på Riksarkivet. 90 miljoner bilder är digitalt tillgängliga på Arkiv Digital. I Arkiv Digital, när man gör en arkivsökning för att se vilka handlingar som finns, så har jag här till exempel gått in i Bredaryds församling, i Bredaryds kyrkoarkiv. Där står i ena fliken längst upp till höger att det är 71 stycken volymer tillgängliga. Och sen neråt i kolumnerna hittar man alla de här volymerna. Nästa flik till höger står där arkivinfo på. Om jag klickar på den så kommer jag till en sida där det står lite allmän information om arkivbildaren, i detta fallet Bredaryd. Men det viktigaste är egentligen en länk till den nationella arkivdatabasen, eller som den förkortas, NAD. Om jag klickar på den så hoppar jag över direkt till rätt arkivbildare i den nationella arkivdatabasen. I detta fallet Bredaryd kyrkoarkiv. Här kan jag ute till vänster se alla de här olika signumen, olika delarna som finns i kyrkoarkivet. Till höger står det en liten sammanfattning. Här är det 31,45 hyllmeter med handlingar. Det består också av 7 ritningar och, eller 7 kartor och 80 ritningar. Tidsfånget 1623-1999. Och sen så står det då att vissa handlingar kan omfattas av sekretess. Om jag nu i listan till vänster letar reda på en typ av handling som jag är intresserad av. I detta fallet den handlingen som heter Räkenskaper för kyrkan. Och då ser jag att där finns då 4 stycken referenser. Här är 3 stycken volymer, 1, 2, 3. Och sen är det en länk till andra handlingar som innehåller räkenskap. Så volym 1 täcker året 1623 till 1691 och så vidare. Är det en grön ruta där den står bild i, så betyder den att den är digitaliserad av Riksarkivet. Och är den blå och där den står läsesal, där kan också vara en svart prick med något utropstecken i, så betyder det att den inte är digitaliserad av Riksarkivet. Så med hjälp av att gå över i nationella arkivdatabasen så kan man exakt se vilka volymer som finns och om de också är digitaliserade av Riksarkiv. Ganska ofta så får man frågan, ja, nu tittar jag i den handlingen som heter 1. Var hittar jag det som är tidigare? Tyvärr är det ju så att heter den 1 så är det den första handlingen som är bevarad i den typen av material. För annars hade ju Riksarkivet gjort en annan numrering. Mig veterligen så har man bara hittat en enda gång en handling som är äldre. Och det är en hushållslängd i Varola församling i Västergötland. Som man hittade som var äldre än den äldsta bevarad. Och då fick den signum 0. Men är den etta, då är det så tidigt som finns. Som släktforskare så stöter man ju snabbt på de här olika typerna av volymer. Och det som man framförallt stöter på och det som är mest känt, det är ju hushållslängder. Och efter 1895 så byter de namn till församlingsböcker. Sen har vi in- och utflyttningslängder, vi har födelse- och dopböcker, lysnings- och vigselböcker, död- och begravningsböcker. Och enligt arkivschemat så har de då signum A1, A2, B, C, E och F. Och att tänka på det är att de här är romerska siffror. En romersk etta och en romersk tvåa. Alltså det är stora E och inte ettor. Det man också ska tänka på som släktforskare, det är vilka kopplingar som finns mellan olika typer av handlingar.
Här är ju kopplingarna mellan de vanliga handlingarna. Hushållslängd församlingsbok i mitten. Det är ju den handlingen som samlar in alla uppgifter. Men utifrån där så kan jag hitta in till födelseböcker, till vigselböcker, till dödböcker, till inflyttningslängd och till utflyttningslängd. Så de är ju då kopplade. Och förstår man relationen mellan dessa så innebär ju det att hittar jag en uppgift i hushållslängden, ja men då vet jag att jag kan gå in i vigselboken för att hitta mer uppgifter. Precis på samma sätt, hittar en uppgift i en inflyttningslängd så får jag där en hänvisning in till hushållslängd. Så tänk i dessa banorna, försök fundera, vad kan jag mer hitta för uppgifter och vilken typ av handling kan jag då använda? Och gör vi det och blir lite van vid det så kan vi hitta jättemycket nya spännande uppgifter. Och allting handlar om att vara nyfiken. Om jag ställer frågan så här, ja, detta som jag visar här, finns det ytterligare någon handling vi snabbt skulle kunna koppla in här? Och det gör det. Där finns någonting som heter flyttatest. Och flyttatesten är ju egentligen en koppling mellan utflyttningslängden och inflyttningslängden. För om jag vill flytta från en församling så går jag till prästen och säger det. Han skriver en flyttatest och antingen så får jag den med mig själv eller så skickar han den dit till den församlingen jag ska flytta. Och med hjälp av flyttatestens uppgifter så får den nya prästen kunskap om vem jag är och om jag har rätt att gifta mig eller om jag redan är trolovad, om jag har varit på nattvardsgång och så vidare. Så hela de här kopplingarna, tänk lite i de banorna för det gör att man kan hitta nytt material. Under århundraden har man i Sverige i princip använt två olika arkiveringsprinciper. Den äldsta som kallas ämnesprincipen med en lite vanligare, lättare uttalat ord eller pertinensprincipen gick ut på att alla arkiven delades upp och sorterades in i olika ämnesområden. I slutet på 1800-talet så övergav man den i princip och man började använda den arkiveringsprincip man använder idag som kallas provenensprincip. Och provenensprincipen det är att allting som kommer från ett och samma, en och samma myndighet kan vi säga läggs i samma typ av arkiv. Så allt material från Bredaryds kyrkor, födelseböcker, dödböcker, flyttlängder, räkenskaper, det lägger man samman i då Bredaryds kyrkoarkiv. Om vi utökar den här listan med signum så har vi den första delen som vi tittar på. De som börjar på A till F. De brukar man kalla ministerialböcker. Det är alltså grundböckerna man använder som släktforskare. Men där finns många andra typer av handlingar. Och det är då med signum G ner till P. Och ibland så går det ännu längre i alfabet. Och dessa signumen är samma för varje kyrkoarkiv i hela landet. Så letar jag efter räkenskaper i en församling i Skåne. Då går jag in och tittar på signum L. Letar jag räkenskaper för en församling i norra Sverige. Ja, då går jag också in på signum L för det är räkenskap. Så har man lärt sig detta så vet jag att den typen av handlingar bör finnas i det signum. Och allt detta kallar man då arkivschema. Alla de här avdelningarna, signumen, har sedan underavdelningar. Man börjar med en stor bokstav, A, B, C, D. Nästa nivå är romerska siffror och sen hittar man små bokstäver och sen kan man fortsätta ännu längre ner med olika varianter. Och sen avslutas det med ett kolon och därefter en siffra som är löpnummer i just den serien. Så om vi
tittar, till exempel här har vi A som är hushållslängder och församlingsböcker. A1 är hushållslängder, A2 är församlingsböcker. A2 är sen uppdelat i en bunden serie, i register, i lösblad och i avställda lösblad. Och så vidare. För om jag till exempel har ett signum som är Brunnby A2A:3, så är Brunnby arkivbildaren, det stora A:et är att det är en hushållslängd församlingsbok. En tvåa är att det är en församlingsbok. Ett litet A är att det är en bunden serie. Och :3 innebär då att det är den tredje boken i den här bundna serien av församlingsböcker. Det är så här alla arkiven är uppbyggda när det gäller kyrkoarkiv. I Arkiv Digital så klickar man på arkivsökning och sen så skriver man in den församlingen man är på jakt efter. Alternativet är att man kan använda filtreringsfunktion. Och gör jag det så får jag upp att i Arkiv Digital idag finns 2863 arkivbildare som är definierad som en församlingssocken, alltså ett kyrkoarkiv. Jag klickar på ett av dem och får upp listan på vilka volymer som är tillgängliga. Där finns också hänvisningar eller länkar till handlingar som innehåller andra typer av uppgifter än det som det brukar göra. Till exempel här så hittar vi att i Gyllenfors kyrkobokföringsdistrikt B1:1 finns där en inflyttningslängd som gäller Anderstorps församling. På samma sätt i Räfteles B2:1 finns där en utflyttningslängd. Och för att komma till dem så klickar man bara på dem så kommer man och öppnar upp rätt volym i alla fall. Även om det inte är den arkivbildaren man är. Vi håller också på att ta fram register för kyrkoböckerna i Arkiv Digital. Och det gör vi för att vi ska underlätta att hitta i dem. De fyra stora registerna till kyrkoböckerna är befolkningen i Sverige 1800-1947. Det är ett namnregister till hushållslängder och församlingsböcker. Och idag innehåller de över 165 miljoner poster. Vi har också register till födda, vigda, döda. Och anledningen till de heter olika delar, eller där står del av Sverige. Och det innebär ju att det är olika delar och tider av Sverige. Vi kan inte bara skriva födda. Så gör vi det så innebär det att alla födelseuppgifter är indexerade. Men idag är vi klara med hela perioden födda 1750-1840. Och olika delar av landet även tidigare och senare den här tidsperioden. Precis på samma sätt med Vida. Vi är helt klara med perioden 1800-1840. Och till exempel för Skåne så har vi även de äldre handlingarna. Men återigen, andra delar av Sverige finns där andra tidsperioder. Och för döda håller vi på med ett pågående projekt där vi registrerar döda 1750-1799. Redan idag, innan vi har publicerat något av dem posterna så har vi över 2,8 miljoner döda registerposter. Med denna lilla tidslinjen och utprickningarna så kan man ju se vilka tidsperioder som det finns register på i Arkiv Digital. Vi har födda, vida, döda. Prickat innebär ju att det inte är komplett för hela landet. Är det helt klart så innebär det att ja, då är vi klara med den tidsperioden. Sen har vi ett bioupptäckningsregister register från äldsta tid till 1960. Vi har befolkningen i Sverige. Och sen har vi då de som står på huvudet. Sveriges befolkning 1940, 50, 60, 70, 75, 80, 85 och 90. Som är ögonblicksbilder de här aktuella tidsperioderna. När man söker i ett register, i detta fallet BIS, på Kristina Salomonsdotter som är född 1844 i Rydaholm, så får jag ett antal träffar.
Jag klickar mig in till registerposten. Jag får det som är registrerat. Och det viktigaste av allt, en källhänvisning. Och källan ska jag klicka på. För det är ju källan som jag använder i min egen släktforskning. Registerposten kan innehålla fel och den innehåller fel i många fall. Men vi har gjort det så bara för att vi ska kunna få ut några register överhuvudtaget. Vi är medvetna om att det är fel i dem. Men om man använder register för att hitta in i handlingarna så är mycket vunnet. Och då ska man använda handlingen i sin släktforskning. Precis på samma sätt födelseuppgifterna för Kristina. Hon är född 1844 den 7 november i Rydaholm. Och från registerposten har jag en länk till källan. Och i källan hittar jag födelsenotisen. Där det står att hennes pappa är grenadjären Salomon Trofast. Och mamman heter Kajsa Antonsdotter. Och de bor i Löparskogs Västergårds grenadjärtorn. I kyrkböckerna och i andra handlingar kanske man kan hitta andra saker också. Och detta visar ju på något sätt att kyrkböckerna var prästens anteckningsböcker över de som bodde i församlingen. Men samtidigt när han hade skrivit en bok klar så var inte det jättemånga gånger han behövde använda den. Utan den stod bara i bokhyllan. Och prästen i Stavnäs i Värmland har använt en kyrkobok, en dödbok, för att torka och pressa växter. Det är ju ganska kul när man hittar något sånt i en gammal handling. Det blir ju på något sätt en nära relation till prästen. För jag vet ju att han har lagt in den här kvisten i kyrkboken som jag nu ett par hundra år senare kan se och titta på. Och när jag bläddrar vidare så vill jag varna känsliga tittare nu. För det ni nu ska se, det kan kanske av vissa vara lite jobbigt att titta på. Men det jag också kan hitta i de här gamla handlingarna är till exempel som detta, på detta uppslaget i Fjälkesta i Skåne. Där jag hittar en spindel. Så spindeln har av någon anledning krypt in i kyrkboken när prästen har slått ihop den. Och den har alltså blivit bevarad för eftervärlden. Och idag är den här spindeln 160 år gammal. Rätt fascinerande, men inte om man har spindelfobi. Det kan jag förstå. Så hoppas att ni blundade, ni som inte ville se spindeln. Nu tänkte jag att vi ska gå in och titta på lite handlingar som finns i kyrkoarkiven men som kanske inte är jättemycket använda. I församlingsböckerna på 1900-talet och även i slutet på 1800-talet så brukar det i början finnas olika typer av register och förteckningar. Registret som vi ser till vänster här brukar man ha, om man har tur, hittat innehållsförteckning. Till var vi hittar de olika byarna och gårdarna. Men det har man inte skrivit i denna från Oppmanna. Men på höger sida så har prästen skrivit in en förteckning över sinnessjuka som ägt sitt förstånds fulla bruk. Och här har alltså prästen gjort en sammanställning över dem han kategoriseras som sinnessjuk. Man får en hänvisning till var de bor i kyrkboken. Vi bläddrar vidare. På nästa sida finns det en förteckning över idioter, som prästen kallar dem, som från barndomen varit mindre vetande och aldrig ägt sitt fulla förstånd. Här är tre stycken personer då. Sen hittar vi en förteckning över de som är dövstumma i församlingen. Även här med hänvisningar till vilka sidor de bor på i boken. Här är en förteckning över blinda. Och sen så fortsätter han i samma takt med en förteckning över ledamöterna i församlingens kyrk- och skolråd. Så med hjälp av dessa förteckningar och register så kan jag hitta information som inte framgår i de vanliga sidorna i husförslängderna och församlingsböckerna.
Det brukar också finnas förteckningar över folkmängden. Här har vi år för år en förteckning över hur många som bodde i Oppmanna församling som exemplet är från i slutet på 1800-talet och början på 1900-talet. Och han skriver också anteckningar om vilket datum man hade mantalsskrivningen just i den församlingen. Vi hittar också i antingen specifika böcker eller i slutet på församlingsböcker någonting som kallas obefintlighetslängd. För det var ju så att så länge du bodde i församlingen så är det prästens ansvar för att folkbokföra dig. Att ha anteckningar om var du bor och vad du sysslar med. Och ville du flytta så gick du till prästen och sa att nu vill jag flytta. Jag fick ett flyttbetyg och sen flyttade jag och blev utskriven från församlingen. Men om jag inte gick till prästen utan jag bara flyttade utan att säga till honom. Ja, då var ju prästen fortfarande ansvarig för folkbokföringen för personen. Men då inte personen längre bodde kvar i församlingen på gården så blev man överförd till den obefintliga boken. Och här ser vi då Oppmannas obefintliga bok. När prästen har skrivit in 8 personer som han inte har kunskap om var de har tagit vägen. Men han är fortfarande ansvarig för dem folkbokföringsmässigt. Han skriver var de kommer ifrån, alltså var de har bott i församlingen tidigare. Och ute till höger så gör han en anteckning av vad han tror. Till exempel på rad 2 så står det i okänd vistelse Norge 1896-1902. Där står att folk har rest till Amerika. Och på den längst ner så skriver han sägs vara avliden i Amerika 1907. Och vet han ingenting, får ingen ny kunskap, ja då för han över dessa personerna till nästa obefintlighetsbok. Och kommer vi in på 1900-talet så kan de här obefintlighetsböckerna täcka ganska många år. Och det gör tyvärr att det är fortfarande en sekretess på mycket av detta materialet. Även om de är från tidigt 1900-tal. Men även om det är sekretess så har jag alltid möjlighet att ta kontakt med Riksarkivet och begära ut handlingen. Och så gör de en sekretessbedömning. Personakterna är egentligen de som på något sätt kan vi säga efterträder församlingsböckerna. 1947 så inför man personnummer i Sverige. Och i samband med det så upprättar man också personakter. Hushållslängder, församlingsböcker är ju de som bor i församlingen. Personakten däremot, den skickar man när man flyttar. I dagsläget så är det inte speciellt många av personakterna som är digitalt tillgängliga. Det innebär ju, eller det beror på, att det är 70 år sekretess på. Och det är egentligen bara de personakterna som är upprättade 47, 48, 49, 50, 51. Där personen har dött under den tidsperioden som ännu är tillgängliga. Men alla dessa personakterna finns ju på Riksarkivet. Och på personakterna så hittar jag vem personen är gift med, vilka barn man har. Ibland står det till och med föräldrarna. Och på baksidan så kan jag hitta uppgifter om när och var man har flyttat och bott på olika ställen. Personakterna har man fört i Sverige till och med halvårsskiftet 1991. Då ställer man av dem och det förvaras på det arkiv där personen bodde. Halvårsskiftet, alltså den 30/6 1991. Vill ni veta mer om hur man släktforskar på 1900-talet så har vi på Arkiv Digitals YouTube-kanal en film, ett föredrag, hur man forskar på 1900- och 2000-talet. Här har vi då baksidan på den här personakten. In- och utflyttningsbok är kanske hyfsat känd. Men det är ju egentligen den som knyter samman när man flyttar från en församling till en annan. Om man bara flyttar inom församlingen, då blir man inte införd i in- och utflyttningsboken, utan det är när man flyttar till en annan församling. Här står datum
Den vänstra sidan här är de som har flyttat in till Värmdö församling. Och den högra sidan är de som har flyttat ut från Värmdö församling år 1900. Där står datum, där står vem det är som har flyttat. Ibland så står det födelsedatum. Sen står det i detta fallet att det är två män och tre kvinnor som flyttar. Och läser man lite noggrant så heter han Johan Sigfrid Holmström. Han är statardräng. Han har hustru och två barn. Och räknar vi nu, Johan Sigfrid, det är en man. Hustrun är en kvinna. Och sen återstår där ett par stycken till. Och sen så får man försöka lägga ihop om det är män eller kvinnor. Precis på samma sätt gör man ju på de utflyttade. På de inflyttade så får jag en hänvisning till var de bosätter sig i församlingen. Och i de utflyttade så står det motsvarande hänvisning var de har bott någonstans. Och såklart var de flyttar någonstans. Inflyttnings- och utflyttningslängderna är ju då kopplade samman via det som heter flyttest eller inflyttningsattest. När jag flyttar så får jag en sån här från hemförsamlingen och så lämnas den in till den nya församlingen där jag bosätter. Och den är då bevarad i den nya församlingens kyrkoarkiv. I detta fallet Göteborgs domkyrkoförsamling, där det står att hemmasystern Talita Johannesdotter är född den 12 oktober 1836 i Lurs församling Bohuslän. Föräldrarna Johannes Olsson och hans hustru Kristina Tullsdotter. Hon flyttade till Lurs församling Bohuslän och flyttar nu till Göteborg och så vidare. Hon har godkänt i Luthers katekes förklaringen hon kan bibelspråk och salighetsläran. Senaste datumet hon gick, begick nattvarden var den 9/6/1861 och hon har bevistat husför utan anmärkning och hon är klandrad till friden. Och vad det nu innebär, ja, det får vi försöka klura ut på ett annat sätt. Och hon har fått avsked från sin förra husbonde muntligen och hon är till äktenskap ledig. Och sen skrivs det under och här har jag då de uppgifterna som den mottagande prästen får. Och det är utifrån dem han antecknar henne i husförslängden. Så Talita flyttar från Lur till Göteborg 1861 med detta flyttbetyget. Ett flyttbetyg kan också se ut så här. Lite tidigare så är de inte förtryckta. Här hittar vi då ärliga och gudfruktiga pigan Ingrid Andersdotter som är född i Bärvendal socken. Hon är 25 år gammal. Flyttar nu till prostgården i Bro pastorat. Har jämte det hon äger någorlunda kunskap i kristendom och kan läsa i och utom bok fört ett ärbart och sedligt leverne. Varför hon och är obehindrad nyttjat salighetens styra medel. Och sista gången varit i den heliga nattvarden sistlidne juni månad. Är för övrigt, så mycket man vet, från äkta förbindelse här och orten ledig, som till bevis lämnas med rekommendation till vidare trogen själavård. 1768, Erik Konrad Höppner, vicepastor kommunist. Här får vi en liten historia om Ingrid. Dessa uppgifterna står ju inte i de vanliga kyrkböckerna, men i kyrkoarkivet där flyttartester ingår kan man ju hitta lite mer beskrivningar om personerna som flyttar. Och jag tänkte visa ytterligare en flyttartest där folket, sammanvigda folken Hans Persson och Bengta Larsdotter flyttar in till Malmö. Och det som är roligt, det är ju det som är vid denna tiden egentligen. Där står att de vid påsktiden detta år flyttar till Blåkulla. Sen är det ju säkert så att det är ett ställe som kallas Blåkulla och det är dit de flyttar. Men det är ju rätt roligt att man vid påsktiden flyttar till Blåkulla enligt den här flyttatesten. Flyttatesterna
en bilaga till flyttlängderna. Men det finns också bilagor till födda, till vigda, till döda. Här har vi bilagor i Träslövs kyrkarkiv i Halland. Där har folk kommit tillbaka från USA och lämnar in födelsebevis. Johan Edvard Bernhard, han är född 1888 i Rumford i USA. Han har fått detta födelsecertifikatet i USA. Och när man flyttar hem till Sverige så lämnar man in det som bevis på att han är döpt. Precis på samma sätt så finns det vigselcertifikat. Här är två personer som har gift sig i USA men också har kommit hem till Träslöv där det är bevarat det här vigselintyget från USA. Så har man tur så kan man hitta spännande saker i de här bilagorna. Jag tänkte också prata lite om att man kan hitta speciella anteckningar i de vanliga böckerna. Här har vi födelseboken för Bara församling 1886. Vi har den 6 december föds oäkta barnet Selma. Det är ingen pappa nämnd, men mamman heter Karna Lundqvist, är piga och 19 år gammal. Längst ut till höger är det en anmärkningskolumn där man har skrivit modern har låtit anteckna barnet så som sitt. Och ser man det för första gången så känns det jättekonstigt. Ja, men det är såklart självklart att det är Karna som är mamma till barnet. Varför skriver man då detta? Jo, det har att göra med att under vissa tidsperioder i slutet på 1800-talet i början på 1900-talet så är mamman tvungen att be prästen att skriva in detta för att barnet som är fött utom äktenskap ska ha rätt att ärva mamman när hon dör. Så bara den lilla anteckningen är ju då att mamman bryr sig om sitt barn och vill att barnet ska ärva, även om inte arvsreglerna var så på den tiden. Man alltså kunde anteckna att barnet är sitt och då hade det oäkta barnet rätt att ta arv efter sin mamma. Men i bilagorna kan det också finnas dombogsutdrag. Här har vi ett dombogsutdrag från lagtima Våting i Oxie skydds härad 1887. Och här är en instämning som pigan Karna Lundqvist och hennes fader smeden Nils Lundqvist gör mot dragonen Hans Olsson Friberg. Hans är svarande angående utbekommande av barnuppfostringsbidrag med mera. Så födelseboken nämnde bara Karna som mamma, inte som någon pappa. Men i bilagorna till husförslängden som är, bygger på ett utdrag från domboken får jag ett tips om att det är dragonen Hans Olsson Friberg som är instämd av Karna och hennes pappa för att han ska betala barnuppfostringsbidrag. Käranden, pigan och hennes pappa dök inte upp på rättegången. Och Nils han svor sig fri och därmed så la man ner målet. Men det måste ju finnas en anledning till att Hans blev instämd. Så även om han inte är praktiken fälld som pappa så finns det säkert någon anledning till att man stämmer in honom. Bilagorna finns också om man har tur, och framförallt är det i städerna, något som kallas moderskapserkännande. För det fanns ju möjlighet även för kvinnorna att vara anonyma när de födde barn. Så här har vi ett kuvert som är inlämnat till Maria Magdalena församling i Stockholm för barnet Arvid Fredrik som är född 1897. Föräldrarna är uppgivna. Modern är född 8/7/65. I detta förseglade konvolut har moderns namn varit uppgivet. Och detta intygas av barnmorskan Maria Rydberg på Bellmansgatan 12. I
själva kuvertet som också är öppnat av Stadsarkivet i Stockholm. Så hittar jag undertecknad som är född 8 juni 1865, erkänner sig vara moder till gossebarnet född 1897 och denna dag döpt till Arvid Fredrik. Underskrivet Hilda Maria Olsson med adress vid nedkomstorten och det bevittnas av barnmorskan och en annan kvinna som heter Ida Karlberg. Så även om det står moder och fader erkända i födelseboken så kan det finnas andra handlingar som ger svar på frågan. Något som också finns i de vanliga böckerna, men man kanske bläddrar förbi det, det är det som kallas absolutionslängd. Och har man begått ett brott förr i tiden så var man tvungen att först bli dömd av den världsliga domstolen. Men sen var man också tvungen att bli dömd av den kyrkliga eller dömd och dömd. Man skulle bli förlåten för sitt brott. Och i absolutionslängderna skriver prästen in de som har absolverats, alltså har blivit förlåtna för brottet de har begått. Så här hittar vi för Bro församling 1756 den 26 december att gifta mannen och rusthållaren Hans Strulsson i Färlevs Östergård för bedrivit enfalt hop. Vi hittar att kvinnfolket Kerstin Nilsdotter i Kleva för begånget lönskaläge med drängen Hans Torstensson på ön. Drängen Johan Olsson i Stacksängen för lönskaläge med kvinnfolket Ingeborg Olsdotter i Skarsta Frälsegård. Och slutligen kvinnfolket Ingeborg Olsdotter för lönskaläge med föreskrivna drängen. Så här kan jag också hitta jättemycket ny och spännande information om jag bara är nyfiken och läser vad prästen har skrivit. Och absolutionslängder finns där hur många som helst. Har vi Östra Broby i norra Skåne, pojke Nils Nilsson för lägersmål med Nilla Jeppesdotter. Och sen så någon vecka senare så står Nilla Jeppesdotter för begånget lägersmål med Nils Nilsson. Kvinnfolket för begånget enkelt tog med sin svåger Valdemar Persson. Och sen kommer Valdemar Persson för begånget hor med sin hustrus ogifta syster Malena Bengtsdotter. Och på höger sida har vi till och med en förteckning över de utdömda lägersmålsböterna som tillfaller kyrkan. Så blir jag dömd i domstol för att ha fått ett oäkta barn så går en del av böterna till kyrkan. Här hittar jag Nilla Frennesdotter i Nöbbelöv. Hon bötar 2 riksdaler. Och regeringskaren Olof Olsson för begånget lägersmål med kvinnfolket Nilla Frennesdotter bötar dubbelt så mycket, 4 daler. Och sen så kan det ju finnas massa andra saker i kyrkböckerna. Egentligen är det upp till prästen att skriva det han vill och det han tycker är spännande. I Kalmar län finns det en församling som heter Ås. 1797 händer något besynnerligt på himlen mitt på dagen. Klockan 2 observerades ett besynnerligt fenomen och naturens verkning. Ute i sjön utanför Parboäng så hördes en ganska hård och stark smäll, ungefär en fjärdedels mil från landet. Lika stor som en stor glödgat sten fallit i kallt vatten. Smällen var så hård som ett kanonskott, men helt stum, fräsande och susande, varvid och efter man blev värse att liksom en rök och dimma uppstod från stället där smällen observerades. Vid detta ställe var min yngsta dotter Dorothea Kristina med en annan liten bondedotter i lilla Parboängens trädgård. Dessa barn blev så förskräckta av detta dunder att de i full språng darrande inkommer och med hickande andräkt berättar om händelsen. Den vi såväl som det med häpenhet hörde. Om smällen påminner av något vulkan eller vattnets fermentation i den starka sommarvärmen lämnar naturforskare och kännare att döma. Antagligen en liten meteorit som har gått igenom och brunnit när den trillade ner i havet som gjorde att detta besynnerliga fenomen uppstod. Prästen i Panstrand
skriver om den sista tullnären vid Hammarby gränstull, Anders Östrand. Han var en stor fyllehund, stor horhund utan religion och mänsklighet. Hans pappa var frälsinspektor och han flyttade till Stockholm 1826. Väl var väl det för Guds församling att sådant ogräs blev utrotat ur Herrens åker. Ja, man kan ju gissa att prästen inte tyckte om den här tullarna. Det finns långa beskrivningar över vilket väder man hade, hur sådden gick, hur länge det var vinter när det snöade sista gången. Om folk drunknade så kunde man skriva att det var en märkvärdig händelse. Olof Hermansson, som man skriver här 1768, han blev träffad i precis vid hjärtat av en spark från hästen, så han föll ner stendöd till jorden. Det var en person, möllaren i Grönte, som föll i vattenhjulet och blev strax ihjälmalen. Det är ju såklart inga roliga saker att läsa om det är släktingar eller förfäder. Men man får ju en bild på ett annat sätt än det som står, kanske lite mer tråkiga fakta. Det kan finnas series pastorum, alltså en förteckning över de som är kyrkoherdar i församlingen, inbunden i handlingarna. Det kan finnas de som har gått till nattvarden. Här har vi en kommunionslängd där prästen har skrivit in alla de som varje specifikt datum har begått nattvarden. Det finns långt tillbaka i tiden kommunionlängder i slutet på 1600-talet. Här ser vi då att ofta så går de till nattvarden tre gånger varje år. Och då får man vilka datum det handlar om. I Skåne framförallt finns det någonting som heter katechism i längder. Det är egentligen inte en kyrkohandling, men den är upprättad när biskopen har visiterat i församlingen. Och i Skåne så gör man det för man vill hålla koll på hur försvenskningen går till. Och här kan man hitta anteckningar över de som bor gård för gård, i princip föregångare till hushållslängderna. Men där kan också stå lite mer information om var de är födda, hur gamla de är. Katechismlängder finns i andra delar av södra Sverige. Domkapitlet i Växjö har fina katechismlängder från slutet på 1600-talet över alla de som bor i församlingen. Konfirmationslängder är ju egentligen den första längden jag kommer in i innan jag begår nattvarden. Och i konfirmationslängderna så står det ju då oftast vem som är förmyndare för ett barn. Och i många fall när barnen bor hemma så är de skrivna på föräldrarna och har inget efternamn. Utan det är första gången deras efternamn dyker upp när de blir konfirmerade. När de är 14, 15, 16 år gammal. Och för egen del så gjorde en konfirmationslängd på min farfars far att jag hittade hans patronymikon Kristiansson. Och detta är det enda stället det står. Han är född utom äktenskap. Ingen pappa nämnd i födelseboken. Pigan Greta Olsson, det är mamman. Men i konfirmationslängden är det första gången och enda gången han står som Kristiansson. Och det ger mig en ledtråd att jag ska leta vidare och försöka hitta hans pappa. Absolutionslängder, det var ju då de som fick på något sätt kyrkans förlåtelse för brottet de hade begått. Men prästen har också fört kriminalregister. Där man har fört in löpande vilka i församlingen som har blivit straffade. Här har vi Bräkne-Hoby församling i Blekinge. Drängen Anders Isaksson tilltalad för vintertinget för stöld. Torparen Sven Jönsson dömd för bruk av livsfarligt vapen. Och Sven Nilsson Djur för att han har brukat livsfarligt vapen och stulit gods på Nils Åkesson Pluto längst ner till höger. Det kanske inte står dessa uppgifterna i hushållslängden. Där kan stå en hänvisning till kriminalregistret och ett nummer. Eller så får man helt enkelt hoppas att man hittar någonting när man bläddrar på vinst och förlust.
In i städerna kan kriminalregisterna vara lite mer utförliga, som här i Malmö. Och vissa ställen, som till exempel i Lövestad, finns det någonting som kallas svarta boken. Och den är endast för pastors då. Och i denna boken, där skriver han ju in lite såna här känsliga uppgifter över de som bor i hans församling. Det är ingen unik bok, utan den boken finns på många ställen, andra ställen. Men det är här det låter och kallas svarta boken, och det låter lite mer spännande. Jag kan också hitta massa statistiska tabeller i kyrkoarkiven. Här har vi Navarstads församling i Bohuslän, där jag kan hitta statistik från 1785 för födda, vigda och döda. Exakt hur många som gifter sig varje månad. Där finns anmärkningar om att en hustru har fött tvillingar. Där finns anmärkningar vilken ålder de som föder barn är. Jag kan hitta anteckningar över alla dödsorsaker. Massa fin statistik som jag kan använda i min släktforskning. Där finns också anteckningar över hur många, hur gamla folken är som bor i församlingen. De som dör. Om det är ridderskap, om det är adel och så vidare. Så de här befolkningstabellerna, kan man nästan kalla det, gör att jag kan få en kunskap hur de hade det, de som bodde i den församlingen där och då. Och till och med här hittar vi att det är ett barn av kvinnkön som är kvävt av sin mamma. Och två stycken, en man och en kvinna, har frusit ihjäl i snö och urväder. Och sen så skriver prästen att det har varit ett vackert höstsäde, något skadat av rotmasken, vårsädet har blivit skadat av regn och så vidare. Mycket handlingar finns, och jag tänkte avsluta med att prata lite om det som kallas kyrkoräkenskap. Kyrkoräkenskaperna börjar oftast tidigare än de vanliga traditionella kyrkböckerna. Här har vi räkenskaper från en församling där man hittar debit och kredit. Och det som är lite kul här på kreditsidan är att prästen har skrivit att man har betalt pengar för att hålla kläderna rena. Man har hållit klockrepet och smörjt klockan. Man har sopat och man har renoverat ornamenten. Och när jag läste detta så drog jag mig till minnes att jag har ju sett en rätt rolig räkning från Vederslövs kyrka från 1704. Nu är ju säkert denna hittepå, men jag tänkte jag kan inte undanhålla det om ni inte har sett den. Snickaren, hävdar man då, har skrivit räkning att han har tagit ner vår herre från korset, därtill använt fyra arbetare och putsat honom fram och bak. Han har limmat fast en tand i den hele Paulus mun. Han har reparerat hans nederdel och förbättrat ålderdomsskröpligheten. Han har gjort en arm till den helige Stefan och putsat hans näsa. Han har förbättrat fader vår och gjort om de tio buden. Och han har grundligt putsat den heliga jungfrun fram och bak och gjort henne ett nytt barn. Han har satt en ny rumpa på den heliga anden och han har tvättat de 12 apostlarnas öron. Säkert hittepå, men jag tycker det är en ganska rolig räkning som han har. På något sätt, vem det nu är som har kommit på den. Och den cirkulerar på diverse ställen på nätet. Räkenskapsböckerna kan också vara jätteinnehållstäta vad gäller namn. Här har vi en församling i Småland där man har skrivit i princip alla som har gett pengar till kyrkan. Och det var ju ett annat sätt. Det var inte bara kollekten man gav pengar, utan man gav pengar när någon dog, när man gifte sig, när man döpte barn och så vidare. Så räkenskapsböckerna kan vara jättebra om det saknas de vanliga traditionella kyrkböckerna. Det är en förteckning över testamentpengar. Och i princip så är detta en dödbok som jag kan använda då. Här är hovpengar, frivilliga gåvor, och det finns även förteckningar över de som har bött till kyrkan. Stockenstämmoprotokoll är också någonting som ingår i kyrkoarkiven. Jag tänkte inte prata speciellt mycket om stockenstämmoprotokoll, utan det kommer vi återkomma till vid ett annat tillfälle. För det finns mycket
att nämna i sockenprotokollen också. Exemplet jag har här är Maria Knutsdotter. Hon dör 33 år gammal och efterlämnar 4 stycken oäkta födda barn. Sockenstämman suger tag i detta. Man håller ett antal olika sockenstämmor. Man kommer fram till vem som ska ta hand om respektive barn. Och det som är spännande i detta fallet är ju att här får pappan ta hand om ett antal av de oäkta barnen. Även om pappan inte är nämnd i födelseböckerna, även om det inte har blivit något domslut på det, så har man vetat vem som är pappa till de här barnen. Men som sagt, det kommer återkomma i ett annat föredrag om sockenstämmoprotokoll. Blandat innehåll kan man hitta i många handlingar. Tänk vilken glädje man kan ha att titta på en sån här innehållsförteckning som kan ge mig till exempel en åminnelse över var kyrkogårdarna är uppdelade. Hultarote begynner i stora kyrkoporten ute vid landsvägen och har inte helt 10 famnars längd. Så alla som där som kommer från Hultarote begravs på samma ställe på kyrkogården. Och det är ju jättebra att få den informationen från 1720. I Malmö, Kroli kyrka, som är den tyska kyrkan, finns där en längd över de som har köpt gravställe. Så gravställe nummer 9 i kyrkan av Karsten Docke. Den är ärftlig och han har betalt för gravstället av 1700. Och som tur är så finns det till och med en bevarad karta över hur kyrkan såg ut. Och gravställe 9 och 10 hittar vi här precis framför altaret. Denna kyrkan, det är inte den som är bevarad och står som Kroli kyrka idag, utan denna ursprungliga kyrkan revs på 1800-talets mitt och det är en ny kyrka som är där idag. Det finns förteckningar över var man har haft sina stolar i kyrkan. Det har man också köpt och sålt under tidernas gång. Ju längre fram desto finare är man i församlingen. Där finns förteckningar över de som har fått skyddskroppsympning, alltså blivit vaccinerade. Och det vi har tittat på nu, det är ju egentligen bara en bråkdel av vad som finns. Allt är inte digitaliserat ännu, det måste vi komma ihåg. Men även om det är digitaliserat så kan jag ju hitta nya spännande saker. Men mycket handlar om din egen nyfikenhet. Många nöjer sig med att leta i de vanliga handlingarna som man är van vid. Men om man vill hitta lite nya typer av uppgifter och lära känna förfäderna och släktingarna lite mer så måste man våga titta i andra handlingar. Det kanske är så att du inte hittar någonting första gången du tittar i en ny bok. Men du kommer ihåg att i den boken så kan jag hitta den typen av uppgifter. Kom ihåg det. För om ett halvår så kanske du är på jakt efter den uppgiften. Ja, då vet du att du ska leta i en annan typ av handling än det du är van vid. Och som sagt, kom ihåg, det är bara några få procent av allt som är digitaliserat. Bara för att det inte är digitaliserat så innebär det att det inte finns. Utan kolla i den nationella arkivdatabasen NAD. Se vad som finns. Du kanske måste åka till ett arkiv och leta reda på och titta i handlingarna original. Men det finns jättemycket spännande att hitta. Nu är föredraget till slut så blir det en frågestund på den tiden vi har kvar. Tänk på att hålla frågorna kring dagens ämne och lite allmänna. Så ska vi svara så gott vi kan här. Glöm inte att följa Arkiv Digital i våra sociala medier. Läsa bloggen, Facebook och YouTube för att få kunskap om nya handlingar och nytt material som vi mer eller mindre varje dag och varje vecka lägger ut till nytta och förhoppningsvis glädje för er som använder Arkiv Digital.